Då är jag inloggad som förskollärare Tess Falk och ska visa hur man startar samtalsmallar för en hel grupp samtidigt. Jag går in på min mentorsgrupp och det har jag som är mentor. Det betyder att de barn som mina ansvarsbarn som jag har utvecklingssamtal för, de ska jag ha rollen mentor så jag kan starta och avsluta samtalsmallar. Jag går in på samtalet. Och då kommer jag till samtalsöversikten och här markerar jag alla och klickar för ny samtalsmall. När jag kommer hit så har jag kommit till min förskolans favoriter, i mitt fall provförskolans. Och här markerar jag samtalsmall som är gemensam för alla förskolor i Falkenberg. Och startar underlag för utvecklingssamtal. Då har jag fått starta nya samtalsmallar. Du ser du här vilka barn som har fått tilldelat samtalsmallen. Och du ser här på färgerna att det är en ny samtalsmall. Det är ljusgrön på förskolan och sen är det grått på övriga delar. Så nu är det bara att sätta igång med själva samtalet och förbereda det.